Men tänk om det var en ängel som kom på besök till mig igår. Jag som varken hade tid eller ork till någonting egentligen. Jag var så inne i min egen vana verklighet, min lilla bubbla som jag trodde var hela livet. Men tänk om det var en chans för mig att få vidga mina perspektiv, att få våga se mer av vem jag är och vem livet är och vem ängeln är. Om jag bara vågat lyssna. Om jag bara vågat släppa taget en liten stund. För vem vet när det kom en ängel på besök? Och till vem ängeln kom på besök? Märkligt, mäktigt, häftigt. Oj.